Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska ni få se ett jäkla skönt game. Alltså jag hade sån flyt och det bara flöt på hela gamet. Det var riktigt underbart att spela. Det är från min livestream. Körde tillsammans med Jonte Rosen. Jonte Rosen YouTube. Så kika gärna in hans kanal. Kommer jag ihåg det så kommer jag länka den nedanför i beskrivningen också. Ni får gärna följa mig på Instagram, står nedanför, även den. Discord har ni där också, även Twitter för de som använder det. Sen har ni även i videon längst ut på vänster sida eller höger sida så står det Support a Creator. Så den koden kan ni också använda i itemshoppen för att supporta mig helt enkelt. Jag får 5% av allting som ni köper i itemshoppen om ni har skrivit in mitt namn där. Och det är Epic som betalar mig så att ni förlorar ingenting på det. Om inte annat så får ni bara njuta av gamet så hörs vi i nästa video. Ha det gott, hej! Ett team till i alla fall. Yes, yes, yes. Oof! Vad nära att jag fick råka det. Det är jävligt. Det är ju någon nära alltså. Ja. Den här är ja, där är den. Kommer folk nerifrån med. Åh, porta fort! Abort! Porta fort! Fortress. Det är någon som kommer att rifta in med. Ja, det är hur många som helst. Det är 4 stycken. Ja. En knockad. En död. Jag vet inte om det var fler. Här ligger Bolt här nere om du vill ha. Är det lugnt göra? Vill du rocka en grenade launcher eller? Ja, okej då. Ligger här nere. Jag har 9... Vad heter de nya? TNT. De här framme? Ja. West. Vi ser framför oss. Skönt. Knockade han. Han är låg med. Bra där! Blå punkt om du inte har någon. Jag tror inte. Vad är det för tur där inte? Solturnering på fredag. De är uppe på berget. Ja. En här, du är två nedanför berget med. Rätt nära mig. Ser.
Bra. En knockad. Nej. Död. Heavy till dig om du vill ha. Tänk på att de var uppe på berget fortfarande. Har du året uppe? Jag har 60. Ja, här på 1000. Vänta, det var för lite. Då åker det dubbelklicka, va? Ska vi hoppa upp eller? What the fuck? Jaha. Oh my god. En knockad. Jag vet droppade inte. Droppade ner. Ja, han är längst ner va? När han spolade med. Ja, han är satt två gånger. Bra. Jag tar gärna en scar som inte är silenced. Okej. Okay. Jag hittar den. Det ligger scar nu. Vanlig scar. Hej Lira. Ja, jag hittar den. Många kills ligger du på? Oh. Vad sa du? Jag har bara två. Jaha, jag har snott alla. Jag vet inte, men i alla fall typ jag har 1000 jämn. Ja, jag med. Ja. Precis framför oss folk. Träffa. Med heavy. Du spelar bra när jag förstår. Träffa mig igenom. Jag lyckades få han med dynamiten. Jag förstår inte att ska äta ett skar. Medkit här. Legendary skar. Tog du medkitet? Nej. Det ligger där uppe. I zonen. Ja, de är i vattnet. Här har du på. Fem, två stycken. En knockad. BOOM diggeri! Det är on fire alltså. Jag har launchpad, jag kör på honom. Pressar dem. Ja, gör det fullt. Det var inte långt borta alltså. Inte det sättet jag har. Nej, han riftade. Nice. Han är jättelåg. Han fungerar. Nice! Jag fick han! Nice. Jag sköt ett skott. Du har 12. Här ligger massa loot när du behöver. Big shield. Din bo är jag. Oj! Ja. Någon sköt mot oss. Ja, nu kan du bygga väg. Jag vet inte riktigt var skotten kommer ifrån. Borta vid trasiga, eller lilla huset, de springer upp på... Jag ser ett lilla ön är. Ja. Vänster också, vänster på den stora. Ja, där uppe sitter jag. Här. Jag bygger mig en liten bas här. Han är vid badkar. Åh, oh, vad nära att han träffade mig.
Pushar du eller? Nej, du står där. Vad tog han på lilla ön vägen då? Och de är berget west också sakta därifrån. Åh, träffa inte. Borta, trendet rött. Nice. Pika på oss. Ja, de på berget west pika som fan nu. Försöker snipa. Ja, lägg det så. Han träffade också, du har inga heals va? Nej, inget. Jag måste nästan pusha tillbaka för det låg medkit här nere. Ja, det låg medkit där. Ja, de står här till formen med trendet rött, de kommer. Yes. Och max 50 HP om man inte har healat. Han börjar ju ha gjort det nästan. Ja, så börjar de skjuta från berget. Har de hoppat ner från berget? Är de mycket? Knockar igen. Men är det 300 också? Åh, vilken snipe baby! Hur många år du? Du har 14 va? 15. En till träffad i stormen. Knockad också i stormen. Död. Det sista är nere. Jag två gånger. Boom baby! Woo! Åh oh, nej, jag fick tre. Vilket jävla game jag hade alltså. Jag kände det alltså, det satt ju bara i skott. Ja, typ alltså, jag fattar inte vad som hände. En studsade på, vad heter det, däck. Och jag tog han precis när han landade. Jag visste han ju satt för dig, alltså shit. Woho! Alltså shit. Brush. Sjukt, sjukt.